We keep on fighting to the end. Do-do-do-do. We are the champions. Ja, tjena passa den någon. Genom att jag välkomna till just du där var tillbaka till en helt ny video här på min kanal. Och idag ska vi... Jag vet inte, det här är ett vara för spel. Det är ett Shell Game heter det. Shell Game, whatever. Det du ska göra, dra fett like-videon om ni känner för det. Och jag går just nu live på twitch.tv. Jag ska checka in min stream nu. Dra fett like nu. 1 miljon likes. Så raka skägget, brorsan. Och jag åker till Colombia bara och gör det med Olof. Nej men hörni, bam bam bam. Idag ska vi köra The Shell Game. Jag vet inte vad det är. Det är något spel som min redigerare länkade, så vi kommer köra det idag. Jag vet inte vad det går ut på. Jag antar att det är liksom så här. Jag vet inte vad det är typ egentligen, men vi kör i alla fall. Vi gör det nu bara. Let's go. Wow. Arre, vad fan har du länkat för spel? Created by Earl André Vergaran. Oh my god. The Shell Game. Kolla, han har använt de typiska som man använder skolan för. Sån här font typ. Ser ni fonten uppe? This is the best game of the year, my friend. Vad är det för musik också liksom? Vi kör start. Okej, okay. Så ut på att man ska... man bettar cash. Jag har 100 spänn på mig just nu. Vi bettar 50. Och sen ska man antagligen gissa vart den här lilla grejen är. Där är den. Hey, wallah. Easy. 150 nu då. 150. Vi kör en 50 till. Okej. Okay. Submit. Vad betyder det? Det går inte. Okej, okay, vi kör. Håll den där. Den här igen. Kolla nu. It's too easy, my friend. It's too easy. Okej, okay, så vi har 300 nu. Vi har 300. Jag vet inte vad som hände. Vi var tvungna att börja om, så jag gjorde lite snabb där. Men... alltså den här videon. Min kanal går dåligt, men den här videon kommer gå extremt dåligt. Vad är det jag håller på med? Varför är det inte fullscreen så? Oh my, alltså vad är det för spel? Oh my, i alla fall, vi har 300 spänn i alla fall. Vi har 300 spänn. Vi bettar hälften. 150. Bom. Där är han va. Oj, what the fuck? Nej men walla. Alltså nej. Okej, vi har 150 kvar. Vi betar 50 nu. 50. Och sen så tar vi upp den här. Bom. Här är den. Där är den. Bom. Easy. Okej, okay, nu tar vi 100. Vi måste komma... målet nu är att komma ut till 1000 kronor, okej? Okay? 1000 kronor. Dollar, whatever. Kolla vad vi gjort från. Ser ni vad vi gjort från? Kolla, ser ni vad cool den här är, eller? Kolla. Ser ni? Jag vet inte vad jag gjort med den här, men jag har lekt med den här i flera dagar nu. I min dator. Det är min liksom lilla stressboll, typ. Man bara håller på så här, bara. Vi blev 3 nu. Där igen. Alltså jag har bara 100 kvar. Jag har bara 100 kvar. Jag är level 5, 4 nu. Okej, ni alla ska hänga med. Kolla nu så nu. Där. Let's go. Kom igen. Där. Alltså, ser ni mina ögon? Drr, jag hänger med allt. Jag mår dyslexi, men jag ser i alla fall vart. Okej, vi lägger en 150. Let's go. Ni jävlar. Kom igen. Där. Längst till vänster, kolla nu. Boom. Easy. Kommentera jättegärna här nedanför om ni typ gissar rätt på alla. Jag vet inte om ni gör. Vi är på 400 i alla fall. Vi är på 400 spänn. Vi lägger betta 200. Jag fattar inte hur man orkar köra till 5000 eller 50000. Det är, jag vet inte fan varför man gör det. Men vissa gör det i alla fall. Vi kör i alla fall. Let's go. Där är den. Där är den. It's too easy, my friend. Vi är på 600. 400 till så har vi kommit dit. Ska vi köra 500? Ska vi köra 500? Vi kör 500. Alltså, jag fattar inte varför jag gör den här videon. Det här är bara weird. Det här är liksom dark in. Alltså, det här är bara konstigt spel. Jag vet inte varför jag gör det här, alltså. Jag vet inte varför. Det kommer komma mer skräckspel också på min kanal. Om ni undrar, det kommer köra lite Resident Evil 8. Det kommer bli nice. Men nu kör vi. Okej. Okay. Bara bing, bara boom. Här är den. 500.
Oh my god. Jag har ingen aning vart den är. Jag har ingen aning vart den är någonstans. Jag tror den är här i alla fall. Kom igen. Nej! Vart var den någonstans då? Nu på 100 igen. Vi testar igen. Vi ska upp till 1000. Där var den, okej. Hej. Va? Fan. Jag har 50 spänn kvar bara. Det är på nå 8, okej. Det blir svårare och svårare desto mer man gör liksom. Så det kommer bli skitsvårt här nu, kolla nu. Där. Alltså nej, okej, play igen. Okej, nu lägger vi all in den här tiden. För det är lättare i början. Här är den. Där. Nu är det så här speedrun. Vi ska komma till 1000, okej? 1000 ska vi komma till. Bom, här har vi den. Där. Ooh, 400, let's go. Okej, nu kör vi. Alltså, ej, vi ska gjort det typ. Skulle du vilja se mig köra det här spelet igen fast man gör olika challenge typ? Typ om jag gör fel eller någonting sådär, jag vet inte. Det ska vara fett kul att bara göra någonting roligt med det. Jag vet inte. Där har vi den. Där. Det är awesome. Okej, vi lägger all in. Vi lägger all in. This is the moment of truth, my friends. This is the moment of truth, my friends. We can do this, my friend. Vi kör. Du jävlar. Där. 1 och 6 min broder. 1 och 6. Sitt ner i båten. Vi klarar upp oss 1000. Det gäller nu. Kan man kanske komma upp till 50 kvar? Det kanske man kan göra. Det ligger all in i alla fall. Vi kör all in. Vi kör all in. Vi kör all in. Där. Hör du det? Ja. Alltså jag har alltid varit rädd för att det här ska ramla ner på mitt ansikte när jag sitter och streamar. Jag borde fan ta bort dem. 3200. Vi bara lägger smattra all in. Okej. Där är den. Oh my god. Den är där. Yes! Oh my god, jag lyckades. Vi har 6400 kvar. Holy shit, alltså vi kan trycka på 5K-ikonen nu. 5K, brorsan. 5K. Så är det. 5K. Och vi ligger all in. Vi kommer lägga all in. Alltså får vi den här nu. Då är vi på 10 000. Vi är på 10 000 om vi kommer upp hit nu. Okej? 10 000. Ja, nu kör vi. Här. Där. Ey. Vi fucking gjorde det. Vi gjorde det tillsammans, chatten. Vi gjorde det tillsammans, okej? Okay? We did it, my friends. We did it. We fucking did it, my friends. 12 800 dollar. Let's go, my friends. Let's go. Jag förstår inte hur jag kan bli så hypad över det här. Alltså det är så jävla. Vi har 12 800. Jag tror inte jag kommer gissa rätt nu. Det här är helt omöjligt. Det är helt. Alltså det här går inte att gissa rätt nu. Det går inte att gissa rätt nu. Det här går inte. Vi kör. Där. Jag trodde inte skulle komma så här långt. Yes! We are the champions, my friends. We keep on... Da, det är så här då. We keep on fighting to the end. We are the champions. Okej, klarar vi det här nu? Då är jag done. Klarar inte här nu, då orkar jag mer. Då är det över. Det är över då, om jag klarar det här nu. Det här är liksom, vi måste klara det här. Och
Än en gång, får man inte varför köra spelet. Jag vet inte varför. Dead kanal, inga idéer. Vi kör spelet, helt enkelt. Kom igen. Där är den, den är på level 8 nu. Easy, kolla nu. Vem är som mig? 51 200 dollar. Jag fattar inte hur man orkar köra till 5000 eller 50 000. Det är, vet inte fan varför man gör det. Rakt i min ficka. Vem är som mig? Va? Jag tänker inte leasa några jävla bilar, okej? Okay? Jag köper den direkt med mina pengar här nu liksom. Alltså, jag trodde jag skulle ragea på det här. Det kanske kommer snart. Vänta, vi kör nu. Jag kommer säkert ragea nu när jag failade. 51 200. Let's do this, my friend. Det är liksom, det är för lätt. Det är för lätt. Det är för lätt. Det är för enkelt, brorsan. Det är för enkelt. Orkar inte. Det är för enkelt. Orkar inte. Det är för enkelt, brorsan. Det är för enkelt. 100 000. 100 fucking 000. Va? Jag bettar allt. Jag kör allt. Va? Vem är som mig? Va? Jag kör allt. Jag kör allt. Kolla nu. Kolla nu då. Ja. Ser du nu? Okej, nu kör vi. Bom. Den. Är bankrutt. Okej. Fan. Vi rosar i alla fall. Hörrni, det var videon, slå på oss verkligen. Gillade videon, glöm inte att ha fet like på videon. Do it right now. Vill du se mesta konstiga spel när jag kör så här konstiga spel? Jag vet inte varför jag kör spelet, men vi kommer till level 11. Kom se ner för här vilken level du kan komma till. Do it right now. Sök på The Shell Games, hittar du säkert spelet. Men hörrni, ha fet like, doppa kommentarer om du känner för det. Och checka in våran nya podd. Nya podd, ni har avsett våran podd än tillsammans. Så hörs vi och ses vi i nästa video. Ha det bra, peace, hörs, hej.